Jag har fört dagbok i 35 år, och det har bara blivit en jävla massa material. Jag skrev faktiskt den första dagboken på svenska och jag skrev sen ihop den till ett bokformat, först på finska. Och sen blev jag kontaktad av svenska förläggare som föreslog att jag skulle göra den på svenska samtidigt. Och så skrev jag den ännu en gång till på svenska. När jag, när jag hade kommit till ungefär 400 sidor av, av, av bokformat, så vad hade jag kommit i år 1992? Så det var bara att ta kedjan i vacker hand och konstatera att det måste bli två delar. Så, så om man vill läsa om och höra om hur det gick till med på, på när ni flyttade huvudkontoret av Nordea till Helsingfors och de bitarna, de förväntar vänta på del två då med andra ord? Det är helt klart. Det, det här slutar vi 1992. Eh, nu befinner du dig i din lägenhet här i Stockholm. Du bor i Sverige sedan länge och är skriven här. Eh, vad är det du gillar med Sverige? Det är nog ganska många saker. Jag har alltid trivat. Jag är finlandssvensk. Och är man finlandssvensk så, så är man, är man liksom lite hemma i båda länderna. Jo, fosterland är nog Finland och man har gjort sin militärtjänstgöring och sånt där. Men nu har ju Sverige alltid varit i en port till, till Västeuropa, till Stockholm, en alldeles underbar stad, särskilt så här underbar idag som idag. Och jag var tidigare lite kritisk och sa att Sverige kanske har mycket att lära sig av Finland och det, det kanske stämde för 25 år sedan. Men, men jag är nog full av beundran hur, över två saker. Hur dynamiskt liksom ett näringsliv är, framför allt företagarna, ungdomen, high-tech, allt det där. Det, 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 det är oerhört imponerande. Och sen är jag imponerad av era politiker, tro det eller inte. De är kanske inte så där helt förbluffande imponerande som individer. Men det finns en spännande politisk kultur i Sverige som saknas i Finland och det är det att eh, ni, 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 ni skjuter inte mjölkande ko. Ni har liksom förstått att bära omsorg, till och med om era kapitalister, men åtminstone om ert näringsliv på ett sätt som, som jag tror att Finland borde ta exempel på. I boken beskriver du om din egen resa från marxist till ja, superkapitalist. Kan man väl säga. Eh, var, var står du själv politiskt idag? Skulle jag säga? Jag är liberal, alltså jag är visserligen inte liberal i socialliberal mening. Kalla det nyliberal eller klassisk liberal. Något sånt jag tycker att det är ett samhälle där, där individen har maximala rättigheter och där man måste motivera sig ganska ordentligt före man kommer med det offentliga, är bättre än, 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 än det vad vi har idag. Du har ju kallats genom åren elitistisk, excentrisk, briljant, arrogant, hänsynslös, pragmatisk, auktoritär. Hur skulle du själv vilja beskriva dig själv? Jag tror att jag är lite av alla de där, men jag är ganska lite av alla de där. Om du tar hela den där listan med adjektiv, så kan du kanske sätta några till som har att göra med familj eller nånting sådant. så tror jag att du får en ganska hygglig bild av mig. Men då ska jag som sagt säga att vet du, något sånt, kanske 25 av, av, av varje adjektiv och så kokar du ihop det till en soppa så får du nånting som påminner om mig. Jag är utan tvivel ambitiös, det är jag i hela mitt liv. Jag har alltid jobbat hårt och, och, och så där. Så hemskt auktoritär är jag egentligen inte. Jag bara tycker att man måste bära ansvar. Om man har ansvar så måste man också få avgöra saker utan att man tar det till en kommitté. Uh, och jag tror att de flesta människor som känner mig vet att jag har ganska låga sociala barriärer. Att jag, det, jag är ganska lätt att prata med och, och, och tycker om att prata med människor. Så att om du lägger in det i, i den där listan och, och sen prutar ner på, på, på liksom intensitetsnivån så blir det väl ganska nära mig.